God morgon alla fina. God morgon, god morgon. Och gud, det bara rinner tårar. Alltså jag inte gråter. Jag, alltså, ibland på morgonen så gör det så för mig. Jag vet inte varför. Ja, men det gör det för mig också, att det rinner lite så här, här i kanterna. Ja. Då rinner det ner. Det här är ju en standard god morgon från oss nu. Så ni vet ju, ja, som sagt, ni vet nog när det blir en vlogg helt enkelt. När man är så här ful och man bara ligger, man ser bara ett huvud typ. Ja, då är det en vlogg som gäller. Ja, klockan är 8 och jag är faktiskt väldigt trött idag. Så jag vet inte var, eller jo, vi har spelat in väldigt, väldigt mycket. Och vi har haft mycket att göra i veckan, men jag känner mig väldigt, väldigt trött. Jag blir jävligt rastlös när du ska ligga och sova. För jag har ingenting att göra. Och säger han som ligger i sängen typ en timme med sin telefon efter jobbet. Ja, men då har jag min telefon. Nu ligger jag, stirrar upp i taket och väntar. Jaha, nu, men vad fan? Jag blir rastlös. Så, ja, vad hände? Ja, idag är det ganska mycket. Eller, ja, det är ganska mycket som ska hända idag. Alltså, eller en spännande sak som vi tänkte. Vi pratar lite mer om det sen helt enkelt. Men nu ska, jag ska gå upp och, ja, ni vet nog, jag ska gå upp och kommentera lite bloggar, kolla lite YouTube och ja, sociala medier helt enkelt, alltså generellt. Jag älskar att göra det på morgonen, att sitta och liksom kolla på Instagram och så här. Så det är så himla skön start på morgonen. Och sen ska jag gå upp och dricka kaffe. Ja, ja, så att det är det som händer för oss precis just nu. Vi ska ligga här en liten stund, eller jag ska gå upp och göra det. Ja, jag ska också gå upp. Nej, du ska kolla din Instagram typ till 9. Ja, men jag ligger i sängen, kollar Instagram och sånt där. Ja, men sen går jag upp och dricker mitt kaffe. Ja, jag har faktiskt gjort jättemycket sen vi låg i sängen på riktigt. Alltså jag typ kollar Instagram och YouTube. Alltså jag är så himla seg idag, så att ja, jag ska ta i tag. Jag ska ta tag i att blogga lite. Ja, men du är seg jämt här ju. Så här, när man vaknar, du ligger så här så. Ska du, Victor ligger alltid i sängen klockan 9. Jag går upp 8. Ja, men jag är vaken. Du, nej, ja, du ligger där bara på Instagram. Ja, jag måste kolla min Instagram och sånt där. Ja. Men jag ligger inte och sover och drar mig hur länge som helst. Nej, nej, men det är ju bra. Men en viktig sak vi gjort idag, det är faktiskt att lägga ut röstningar. Som att det är fredag idag och då lägger vi alltid ut röstningar. Ja, exakt. Det hade vi gjort. Ja, det har jag fixat så att folk nu kan rösta på vilken video de vill se på lördag. För det är ju så. Ja, så vi får se. Alltså det, varje fredag och lördag är alltid lika spännande. Jag älskar verkligen att se vad ni tycker det ska vara för video som vinner. Alltså det är så fruktansvärt kul. Ja. Men nu tänkte vi faktiskt äta lite frukost eftersom att klockan har blivit lite över 9. Och vi, eftersom att vi ska vara kattvakt så, så försöker vi äta upp allting vi har. Så att vi har inte jättemycket till frukost faktiskt. Vi har en mango. Ja, så det blir väl att äta typ lite frukt, kanske någon macka och vad heter det? Riskakor. Ja, riskakor har vi med pizzasmak. Ja, och sen blir det faktiskt att äta lite typ pannkakor till lunch. För att vi har jättemycket ägg och vi måste bli av med dem så att... Ja, vi får äta pannkakor till lunch. Vad skönt, då ska du steka pannkakor nej, idag. Alltså jag är jättetrött idag. Bra att du steker pannkakor, skönt. För jag gjorde det sist. Nej, det var jag som gjorde nej, det. Nej, du gjorde det först, nej, det gjorde jag. Nej, du får steka pannkakor. Alltså det är det tråkigaste som finns, det är att steka pannkakor. Nej. Det tar typ ett år. Men då vet jag vad vi ska göra nu, äta lite frukost nämligen. Mango. Ja, det blir väl typ mango och riskaka, inte mycket för världen, men det är i alla fall gott. Men alltså en sak vi inte vet, alltså det är så här mangos, jag är jättedålig på att veta när de är färdiga. Alltså ni som vet alltså har ni, alltså vet ni, alltså hur vet man det? Ja, jag tror inte de ska vara mjuka. Okej. Okay. Men jag tror de ska få en viss färg och då är de klara. Ja, vi har haft den här mangon i typ någon vecka, några veckor, så den här borde ju vara klar men inte är möglig. Men vi får helt enkelt se, det blir en överraskning när vi öppnar så får vi smaka på den. Ja. Men det är det vi ska göra nu. Thank you.
klockan blivit 10:30 och vi har inte gjort typ någonting. Vi äter lite frukost och jag håller på att kommentera bloggar. Och jag har druckit lite kaffe och jag har startat upp en blogg faktiskt. Ja, det är kul. Ja, så jag tänkte att jag separerar det från Instagram och det som inte hamnar på Instagram, det hamnar på min blogg istället, så att ja. Men det är skönt att ha så här olika ställen man kan skriva på och så här, så att det är faktiskt bra. Ja. Men nu har vi tänkt att göra en sak som, alltså, vi har en balkong och vi är typ aldrig ute på den, så att vi har fullt med pollen där, jättepinsamt, men alltså så här, jag har inte haft tid att vara ute på balkongen. Det låter kanske jättelöjligt, men jag har faktiskt inte det, så att vi tänkte att vi skulle gå ut nu och göra rent det, för vi fick ju en gåva av min faster och hennes man. Exakt, som sagt, vi lade bort med allt pollen först och främst, torka bort det, för att jag vet inte när pollen kommer, men det är typ på våren någon gång. Och ja, som sagt, det blir inte så mycket sittandes på balkongen, så vi har inte ens liksom haft tanken egentligen att torka rent det förrän liksom vi kommer att göra någonting med balkongen. Och nu har vi kommit till det steget att vi ska göra någonting med balkongen. Och som du sa, vi kommer sätta ut en ny grej på balkongen. Vi kommer byta ut en grej från balkongen och sätta dit en ny. Ja, för att jag var så här, när vi fixade balkongen så var inte jag riktigt 100% nöjd med bordet. Det var en sak som jag inte riktigt gillade. Så att vi tänker byta ut den saken och ställa dit den här saken vi fick helt enkelt. För vi tror att det kan bli väldigt, väldigt mysigt och fint. Det var ju det jag sa från första början, att det där är någonting man har när man är 18 år. Precis, flyttat hemifrån. Och ni kommer få se vad det är för någonting. Ni kommer hålla med mig, för att det där är någonting när man har när man flyttar hemifrån för första gången i sitt liv. Och man älskar livet. Ja, men vi kommer i alla fall säga att vi kommer att ha musik på, för att nu är det några städare ute som håller på att städa och de, ja. Så att det kommer bli massa ljud och ja, det blir bara så här. Ja. Ja, så att vi kommer ha lite musik på, men det är i alla fall ett hjärta vi kommer byta ut och så här, så vi får väl ge bort det till någon som vill ha det eller någonting. Vi ska ju faktiskt ge bort kläder och sånt till Eriks hjälpen, så att då kommer vi kunna lägga i hjärtat till dem helt enkelt, för då kan det vara någon som kanske vill ha det istället. Ja, någon 18-åring som precis har flyttat hemifrån och letar efter ny inredning. Ja, så någon kanske vill ha det i alla fall. Men vi börjar väl helt enkelt så att vi hinner klart. För att vi har ju andra planer idag också. Så att vi måste verkligen kicka igång det här nu. Så att vi hinner klart med det här innan vi åker iväg sen. Thank you.
12 ungefär. Och vi, alltså vi skulle egentligen göra pannkakor, men alltså jag orkar verkligen inte. Jag är så trött idag. Nej, jag orkar inte heller stå framför spisen och steka pannkakor. Det tar sån jävla tid, jag orkar inte. Ja, så att vi tog faktiskt bara lite riskaka och vatten till lunch. Jättebra, nyttigt och bra. Nej, men ibland får man faktiskt fuska lite. Ja, men alltså man orkar inte göra någon mat eller någonting nu liksom. Något stort eller någonting. Alltså, Nej, men precis. Nu blir det så att jag ska kommentera klart alla bloggar. Och jag ska även kolla lite YouTube faktiskt för att fylla på lite med energi och sådär. Vad ska du göra? Jag ska fylla på med lite ny energi. Jag ska gå in och bajsa. Nej, jag behöver göra det. Och sen ska man väl duscha och sådär. En snabbis. Ja, som sagt så ska vi fixa en sak idag som är väldigt, väldigt spännande och rolig. Men jag tänker att vi kanske kan prata om det sen. Det kan vi göra. Så då vet jag vad som händer nu. Alltså typ ingenting. Alltså den här dagen, vi känns som att man inte gjort någonting idag. Ja, men det känns lite så att den här morgonen man går och väntar, lite så. Ja, exakt. Men mer prat om det sen helt enkelt. Då har jag precis duschat faktiskt, vilket var jätteskönt för att vi ska helt enkelt iväg om en liten stund nu. Jag har också duschat, vilket var asskönt. Oj. Och så att, vad är det nu då? Jag råkar slå bort mina glasögon. Ja. Okej, ja. Ja, du kan ju fortsätta. Och satt på mig lite andra kläder och jag har mjukisar idag. Det blir det som blir idag eftersom vi ska ut på äventyr idag. Ja, jag har också mjukisar, vilket är jätteskönt. Vi behöver vara lite stretchiga så att säga. Ja, lite spänstiga. Ja, för att det är så här att i Säter... Där finns det ett nedlagt mentalsjukhus som jättemånga, alltså jag har sett jättemånga YouTubers och jag vet andra människor som har varit där och besökt det liksom. Ja. Och jag har bara typ så här varit utanför och sådär, för jag har alltid varit så himla rädd att gå dit. Jag vet inte, jag får så här, men jag tycker sånt där är spännande, men jag tycker det är så fruktansvärt läskigt. Så att jag har aldrig varit in, men idag så är det faktiskt så här att vi ska in dit och vi tänkte att ni ska få hänga med och få se hur det ser ut där. Vi ska alltså utforska nedlagda mentalsjukhuset, vi sätter, vi ska gå in där, jag bara sätter på olja också. Men jag har liksom ändå velat vara där, helst skulle man ha varit där på natten, men vi kommer vara där på dagen idag. Ja, vi börjar så vi får se sen hur vi gör om vi vågar dit på natten, men jag vill i alla fall se hur det ser ut på dagen först, känner jag, för att man vet ju inte om det är, om liksom hur det ser ut, om det är några farligheter och så vidare. Ja, så att det är bra. Sen är det bra kanske att veta lite hur det ser ut innan man går dit när det är mörkt liksom, så att man inte bara traskar in någonstans så vet man inte vart man kan gå eller någonting, så att man ändå vet gångar och sånt. Exakt, så att jag och Viktor och sen är det faktiskt två andra tjejer som ska hänga med. De var där faktiskt förut och de sa att det var en jättehäftig upplevelse helt enkelt. Så att de ska faktiskt hänga med, så att det ska bli jätteroligt. Och vi har frågat dem om det är okej att vi filmar när de är med. Och det är det, så att därför kommer vi filma helt enkelt. Det är alltså man måste ju visa respekt för andra människor också. Ja. Så att vi frågar ju alltid dem vi är med om vi får filma och sådär. Jag är lite så här. Man är inte van sig riktigt att filma med andra människor, så att det är lite läskigt, men det är en bra utmaning. Ja, det är det verkligen. Det blir ju en liten annan känsla att filma med andra människor eftersom man är bekväm liksom med att filma hemma och så här, men... Och ni vet ju att vi är väldigt ärliga och öppna av oss och vi pratar faktiskt om tabulagda ämnen också, för att vi känner det att allt, livet är inte bara gröna skogar och rosor typ, så att... Ja, vi tänkte faktiskt prata om en liten sak nu innan de kommer. Och så här är det, jag skriver om det här på min blogg i alla fall. Att jag har inte... Ja, men jag har inte haft vänner på flera år. Liksom... Hur ska jag förklara? Alltså, vi har haft vänner via sociala medier. Men ofta så bor ju de personerna väldigt, väldigt långt bort. Vilket gör att vi kan liksom inte vara så här spontana och träffas. Och när vi träffade så... Ja, innan vi träffade så var jag tillsammans med en kille då, mitt ex, som... Jag fick liksom inte ha vänner för honom helt enkelt. Vilket resulterade i att jag hade liksom inga vänner. Och innan jag träffade Viktor så var jag väldigt ensam. Jag hade inga vänner, jag hade liksom blivit dumpad. Och jag kände mig väldigt ensam. Och sen har jag försökt i många år att få vänner. Men det har liksom aldrig... Jag har aldrig känt mig liksom accepterad och välkommen. Och jag har känt att... Jag vet inte, jag har liksom känt att jag har inte passat in i det umgänget som man säger. Vilket är jättejobbigt, så att jag har liksom så här skrivit till lite människor och sådär, men det har liksom, det har aldrig klickat, tyvärr. Men sen faktiskt så började jag blogga, och då fick jag jättemånga fantastiska, fina, otroliga vänner där via sociala medier, vilket jag är jättetacksam för. Jag är så tacksam för er.
Och när jag började blogga så var det faktiskt väldigt, alltså jag kände mig inte ensam längre, och det är det bästa som har hänt mig. Men då också kände jag också det att jag vill fortfarande ha en vän, alltså som bor närmare mig, som jag sa innan, att man kan träffas spontant liksom. Det blir ju lite krångligare när folk bor längre bort och sådär, och så att jag fortsatte helt enkelt att skriva lite och försökte liksom, ja men hitta någon som bor närmare. Och då var det faktiskt en av de här tjejerna som vi ska träffa idag, hon skrev på sociala medier att hon sökte vänner, och då tyckte jag alltså att det var verkligen så himla fantastiskt. Och ja men såhär att jag tog helt enkelt, vad heter det? Chansen? Jag tog faktiskt möjligheten att skriva till henne, och jag kände så här, men gud, alltså jag var så nervös. Och man får liksom dåligt självförtroende för ett tag, för man kände så här, ja men varför har inte jag några vänner? Alltså är det något fel på mig? Alltså sådana där tankar började komma, och det, jag tror att det är ganska normalt att man känner så. Men jag skrev i alla fall till den här tjejen, och alltså det var så himla, alltså jag kände på en gång att den här tjejen är verkligen som, ja men som oss. Mm. Och jag kände på en gång att vi måste liksom träffas. Och vi träffades, nu när vi spelade den här videon så träffades vi förra veckan va? Ja det blir det va? Ja, och spelade lite minigolf. Och då bestämde vi även att vi skulle, ja men som sagt, träffas idag och besöka det här mentalsjukhuset. Och hon tog även med sin tjejkompis. Som också, alltså vi fyra hade så himla himla kul tillsammans. Och det kändes verkligen som att vi var på samma nivå. Och vi har samma humor, alltså ni vet när det bara, när man träffar folk och det bara klickar, alltså så kändes det. Och jag är så himla tacksam och glad över att jag/vi har hittat vänner nu som, ja men som vill umgås och som, alltså så här, det känns så bra, för jag har alltid liksom saknat den här, du vet när man, när, ni vet när man var liten och man hade så här bästa vän, alltså jag har alltid saknat den känslan att man har liksom tjejkompisar, killkompisar så här, så att jag är så himla glad för det. Ja men sen är det samma för mig, alltså när jag flyttade ifrån där jag bodde, jag flyttade hit och jag känner ju ingen här i det här området, så att för mig blev det som att jag blev också ganska ensam. Ja. Och jag hade inga vänner, ingenting liksom, och men det blev väl så, sen med mitt beroende och sånt här, jag kan inte liksom gå ut på krogen direkt och skaffa vänner eller något sånt där som man gör i dagens samhälle. Men så att det blir liksom att man blir väldigt ensam. Men sen är det också, man måste, alltså för att komma ur ett beroende måste man klippa band. Man kan liksom inte heller umgås med sånt folk. Nej, alltså det är ju så tyvärr. Alltså det handlar ju om att inte umgås med människor som har problem, alltså som har ett beroende eller missbrukar någonting eller sådär. Som tar hänsyn och visar respekt och de förstår, människor som förstår att man inte kan dricka, liksom som accepterar det också. Ja, så att vi vill bara säga det lite snabbt här, att vi är så himla tacksamma för alla er på sociala medier och för er Sabine och Elin, att vi har fått kontakt med er och att vi har fått en så fin relation på så kort tid. Det känns jätteroligt och vi är så himla tacksamma för det. Verkligen. Och som sagt, vi känner bara för att flika in det här och säga det, att livet är inte liksom perfekt och det kan hända vem som helst att man inte har vänner. Så att vi kände att det var väldigt liksom viktigt att bara flika in det och ja, men det är viktigt att prata om, för jag vet många människor som kanske känner sig ensamma och kanske inte har så många vänner, och att vi pratar om det här visar också att vi också är i den situationen, att inga människa är ensam, och såklart ska alla människor ha vänner, och det tycker vi också. Ja, så det är därför vi tar upp det här lite snabbt så där, för att visa att ja, vi har faktiskt inte haft vänner på flera år på så sätt, så att de bor liksom i samma stad eller väldigt nära. Men ja, det var bara det vi ville liksom prata om lite nu när vi ändå hade lite tid över. Ja, vi skulle kunna prata om det i timmar. Men ja, vill ni veta något mer, kommentera frågor så kanske vi svarar. Jo men absolut. Och är ni i samma situation som vi har varit, så vi vill bara säga att vi förstår hur det känns. Alltså det är verkligen hemskt att känna att man inte har några vänner, att man är ensam liksom. Så som sagt, du är verkligen inte ensam, och vill ni ha någon att prata med så får ni hemskt gärna skriva till oss, för vi vet verkligen hur det känns. Men nu som sagt är klockan lite över ett och vi ska helt enkelt bara sitta och vänta på att de kommer, och sen får vi se hur mycket vi filmar. Vi kommer försöka filma så mycket vi kan, men vi får se helt enkelt hur bekväma de är och ja, med allting. Och sen vill vi också njuta lite av tiden. Exakt, så att, men då vet ni i alla fall vad som händer nu, inte så jättemycket alltså.
inne. Kolla här, det är ett badrum. Åh jäklar. Kolla här badrummet, Viktor. Här var det sönderslaget, kan jag ju tala om. Skitläskigt ju. Vilken gammal knapp. Kolla på den där knappen. Funkar det? Nu sprängs det. Hej då, story, då kommer vi dö. Ja. Det var ju smart, Viktor. Jag tror inte elen funkar här. Du tror inte det, va? Nej. Är det en hiss? Nej, det här måste... Jo, men det här måste vara en hiss, typ. Eller? Nej. Vi kanske på en dörr. Det är en dörr. Trist. En gammal celldörr. Slå den upp. Nej. Det här var läskigt, det här rummet. Men det här är som en, där har du satt. En cell, va? Ja. Ja. Är det badrummet där? Det är någon utanför. Ja. Det är inte spöken. Är det vår röst? Ja. Jo, men det är inte spöken. Nej. Det är folk utanför. Du bara, var det någon som hör mig där? Jo. Ja. Det var han som kom in. Ja, just ja. Där kom in, Victor. Vad fan kom man upp där? Man klättrar. Men man klättrar. Jaha. Det verkar vara en ninja. Ja. Men det är inte långt här. Nej. Så är det bara ut. Ja. Här var det dammigt. Här var det skönt. Eller sandigt rättare sagt. Gud. Det är inget hål i golvet, va? Det är inte hål i golvet, va? Det märker vi väl i så fall. Här. Filmar du? Det är väl hål i golvet, va? Det är hål i golvet, va? Ja, det är hål i golvet. Får man gå upp här? Ja, eller alltså så här. Utan att man typ dör. Det hade varit lite jobbigt. Ja, det är ingen som kommer rasa på sig i alla fall. Jävlar, alltså. Den som vill fortsätta klättra får klättra. Viktor. Han körde sin månad. Mm. Det är inte riktigt. Kan jag klättra upp ett kort igen? Är det här? Jag skojade. Nej. Det gick inte. Ja. Det är ett litet rum där borta. Det är det enda som är kvar. Ja. Jag bara gå på den här pinnen där. Oj, den var stor. Oj, här är det hål. Se vad det är för rum där borta. Jag vet inte. Det är någon pinne med någon snöre. Det ser ut som en repstege. Kanske det. Vad är det där för någonting? Jag vill ha en kamera. Ja. Nej, det var det inte. Det här ligger på vinden.
Ja, det lär ju vara det. Det finns ingenting i det. Är det en lampa? Nej. Men... bra, det här var ju bra. Det var inte så mycket här var det inte. Det var det där. Bark. Ja, en liten eldad pinne. Det var inte så mycket här. Det var det. Är ett rum här? Men det har varit någonting. Ja. Men det måste ju vara det som de bara förvarar grejer här uppe. Ja. Typ. Men den där var ju relativt fräsch. Ja. Ja. Ingen som har hittat hit. Nu står det någon här. Det kommer inte med fladdermus. Fy fan, rädd man har blivit. Ja. Det var inte så mycket här heller. Nej. Kan du inte skrika? Kan du inte skrika? Nej, alltså är det som är karusellen? Det går inte. Det blir stum. Han backar. Ja, han såg någonting här. Ja, säkert. Det är grönt i taket. Nej, men det är äckligt. Fyg. Så ska jag gå ner först. Jag tror det är först. Ja, nu åker vi. Någon som har käkat glass, det var ju trevligt. Det är jag. Jag käkar glass här. Det var ju inte stängd. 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 Här är entrén. Nej. Entrén. Ja. Vi kommer någonstans om vi Jag tycker inte gå först. Aldrig i helvete. Du får gå först. Folk är alla, det är bra. Är ni med mig? Ja. Var det var det som mörkt eller? Men nu har jag full styrka på lampan. Ja, men jag frågade om det var mörkt. Ja, men... Okej, här är det. Ser du något? Men jag kan gå ner. Varför stannar du? Ja, men alltså, vi vill se om det var mörkt. Här tycker jag att det var lite mer såhär, lite... Lite äckel. Lite mer känsla här. Men Elin, gå. Men vart ska jag gå då? Ja, men någonstans. Vad litet det var. Åh, för fan. Har man inte glasrum på benen så får man väl nu. Det är bara att man rör det. Det luktar skit där nere. Alltså inte bokstavligt talat, men... Och nu har vi, vad heter det, separerat. Vad fan heter det? Heter det separerat oss? Så nu kommer det hända något. Här är en krypgång. Du kryper in där. Nej, jag kryper ingenstans. Vad fan har man haft på rören? Alltså, vad fan är det här liksom? Ja, men det är såna... det är kokosslang. Det leder vatten. Så här, det suger åt sig fukt och leder bort det. Ah. Tror jag. Gud, nej, men alltså, varför är det så trångt? Ja. Alltså, man vill in, men jag vågar fan inte. Är du beredd? Bara, vänta, bara. Det kanske var dem. Alltså, jag är fan rädd. Det är ett hål. Mm. Och det här var ingenting där. Okej. Men det är ju svinmörkt där inne. Ja. Tur att vi har lampan så. Löp är lika med gott. Här, nu vet du fan. Här är en gammal säng. Med redan på. Åh, fy fan. Åh, gud vad läskigt det är när det är så här fönster tycker jag på sidan. Ja, det känns verkligen som att nu är det vårt sista stund. Det är nu någon skriker. Mm. Ska jag skrämma dem och skrika som fan? BN7. Va? Va? Ja. Är det folk utanför? Ja. Va fan, hur mycket folk det är idag när vi ska vara här? Åh, var det där? Ett pannrum? Det här är ett säkringsskåp. Åh, står det? Jag tycker om det, alltså så här, och läser. Åh, här är raket!
kul. Jävlar vad jag tror det är från konfetti. Det måste det ju vara. Ja. Vilka pajaser. Nej, här tar det stopp. Men gud vad det går neråt. Ska vi gå? Eller vända? Nu vänder vi. Det känns inte så bra. Nu har vi kollat bakåt. Nej, nu svänger vi. Därför du går för... Det är därför du får gå sist. Men här är ju stopp snart. Fan. Nu är det väldigt suddigt så att det kan ju vara ett spöke vid det då. Okay. Vänta på mig, jag är skiträdd. Var det suddigt i kameran? Ja, men det var suddigt i kameran. Nej. Jo, på riktigt. Och då tar jag det som att då är det ett spöke. Det var kallt som fan. Ja, det var iskallt här. Ja, jag är kall, jag också. Ja. Men det är för att det är en källare. Gud vad det bländar mig. Det var inte lika kallt här tidigare. Min lampa är jättevarm. Ja, men här var det iskallt. Jag bara kollade på lite. Vad lysades? Jag släckte ju det. Alltså gud, nu är det verkligen, det är ingen fokus. Nej, men då är det ju någon med. Ja, men... Vad fan då? Jag hade för mig att jag släckte den. Ja, men det var ju det du gjorde ju. Ja, men hade du inte den lilla? Nej, han... Nej, jag tryckte två gånger. Eller, en... det var två gånger blir det. Nej. Ja, men han... Vad var det? Var det du som lät? Nej, det lät som ett lejon. Var det ni? Var det ungarna? Det var så här. Var det ni? Nej, det var ju. Men det måste vara en unge. Jag kan inte få ett spöke. Nej. Alltså det lät ju verkligen. Du hoppade att springa iväg här i alla fall. Det lät såhär. Mamma, vad fan, käften. Det är inte mer som att det var. Det är folk grymme. Nu går vi. Fort, du får gå först. Akta hålet där som du kliver ner där, för där är ett hål. Så menar ni att ni ska lämna mig här? Jag kommer. Du går först, du lampar. Okej, okej. Jag vågar inte använda det. Det kanske börjar brinna, det har varit skitjobbigt. Jag tänker fan inte gå någonstans nu. Här är en jättelång gång. Om du klipper in det så filmar jag. Ja, ska jag göra? Nej. Nej. Det här? Nej. Nu var det där, det är ett hål i min. Ja, ett hål. Det var i tänderna? Ja. Vadå? I höger sidan på översäken. Mm. Hur kändes det? Det gjorde ont. Oh shit. Vad var det som hände? Det var någon som... Ont i översäken här. Jaha. Vars. Gå då. Ja, lek inte med de där rören nu. Och jag stannar här. Ja, nu ska jag se hur du gör, för jag hade fan problem att komma in alltså. Ska vi se här, jag gjorde när jag gick in. Hur gjorde du? Ja, men fan, jag kan inte vicka mig lite. Åh, oh, gud, okej. Okay. Åh, jävlar. Ska jag ta något? Jag fick en mygga här. Ja, ansikte. Åh, jag kommer. Jag som är så jävla vit. Åh, oh, fan. Okej, okay, sätter man fast man håller i. Ja, men så är jag jävla med. Oj, jävla. Fuck. Okay. Alltså, hur kan du vara så smidig, människa? Jag fattar inte. Eller du håller på med rinning, så jag kan inte göra det för. För jag är fan inte. Alltså, om den här släpper nu, då dör jag. Gud, jag känner mig osmidig. Victor, kan inte du också vara lite osmidig så att du känner mig ensam? Ja, jag kan försöka. Okej. Och som ni ser så är vi nu hemma och alltså det blev inte alls som vi hade tänkt. Vi hade ju tänkt att vi skulle så här filma mycket liksom när vi står framför huset och berätta lite om vad som har hänt där och sånt där. Men för det första så var det folk där när vi kom dit och sen kändes det inte riktigt alltså rätt att vi skulle stå där och filma när de här två andra tjejerna var med. Nej, exakt. Alltså vi vill ju vara sociala och alltså så här mycket.
Och då vill man inte liksom, vi fokuserade inte mestadels på filmningen, utan vi fokuserade mer på att vara ett sällskap och liksom prata och vara sociala och lite sådana saker. Ja, och det var väldigt svårt också att dels vara sociala samtidigt som man skulle filma, samtidigt som man skulle filma så här små scener till, ja men innan liksom. Men ja, det var väldigt spännande och, men nu känner man sig väldigt, väldigt trött. Alltså, jag vet inte, det kan vara... Alltså det sägs ju att det spökar där och sådär. Och det var lite sjukt faktiskt, för att jag fick inte någon känsla av att det var andligt där, utan det var mer såhär, ja, en liksom byggnad bara. Men det sjuka var att jag fick huvudvärk när vi var där inne. Och det är inte så att man kan direkt framkalla huvudvärk helt såhär från ingenstans. Nej. Och när vi gick ut därifrån så försvann huvudvärken på en gång, vilket är jättesjukt. Och nu känner jag mig väldigt, väldigt trött. Så att jag vet inte om det kan vara... Jag tror ju på det andliga, jag tycker att det är väldigt intressant och sånt med andligheter, om man säger, eller övernaturliga. Så att jag tror att det kan finnas någonting där faktiskt. Jag känner mig alltså helt dränerad på energi sen vi var där. Alltså jag brukar inte vara så här trött, ja. Men jag är verkligen, alltså jag har annars ganska mycket energi och så, men jag känner mig väldigt låg på energi just nu. Och, men jag kände inget speciellt på plats, utan mer att det var ett ställe där jag kände att det blev väldigt, väldigt kallt. Mm. Och det var inte så kallt när vi gick ner på det området. Så det kan absolut finnas någonting övernaturligt där, det tror jag helt klart. Och ja, det var faktiskt ganska kul att gå runt där och titta och sådär. Ja, men det är bara kul att utforska hur det ser ut och allt det där. Jag är väldigt mycket intresserad av just historia, hur det kan ha varit på den tiden och sånt, för det var väldigt länge sedan. Och, ja. Men jag är väldigt intresserad av just det liksom. Och efter det så var jag faktiskt också till kyrkogården, för att det finns en gammal kyrkogård där också sen, ja, men sen förr i tiden liksom. Och det var också ganska så här kusligt liksom och sådär. Jag vet inte, ja. Jag är faktiskt väldigt nöjd med den här dagen, och jag är väldigt, väldigt glad över de här tjejerna, att vi har fått upp en sån fin kontakt och att vi hittar på roliga saker tillsammans. Det är verkligen så himla kul. Verkligen. Jo, vi funderar på att äta någonting, för att nu är klockan ganska mycket och jag vet inte riktigt vad jag ska ta för någonting. Vi får se, jag ska titta igenom lite vad det finns för någonting. Vi tänkte ju även spela in egentligen att, för att Victor ska få en födelsedagspresent av en kompis till oss som vi har lärt känna via sociala medier. Men den har inte kommit än, och hon skickar den i måndag, så att jag är lite såhär, hoppas att den inte har försvunnit i posten, så att vi får hoppas på att den kommer lite senare helt enkelt. Ja. Men nu är min arm jätteont när jag har suttit här länge, så att jag tänker att vi kollar lite vad vi ska ha och sen återkommer vi om en liten stund när vi har bestämt oss. Ja. Ja. Jag tänkte så här att jag är så himla varm, så jag sprang faktiskt iväg medan vi filmade nu och böt kläder och även satt upp mitt hår, för att det är så fruktansvärt varmt. Det är dåligt väder, så det är konstigt att det är varmt, men ja. I alla fall så tänkte vi faktiskt äta någonting, för att jag är ganska hungrig och man behöver faktiskt äta någonting. Ja, men jag är också jävligt hungrig faktiskt. Man har inte ätit så jättemycket idag ändå, som ger en mycket energi och som ligger i länge liksom. Exakt, och jag är jätte sugen på Magnum, så att jag försöker fjäska mig till lite Magnum, ja, för att jag är jättesugen på det. Det är inte så svårt. Det är bara att säga att jag vill ha Magnum, så blir jag sugen och då går jag och köper Magnum. Ja, så att vi tänkte faktiskt äta en varsin kebabtallrik, dricka lite Pepsi och äta Magnum. Alltså, oh my god, vad gott. Det är verkligen så sjukt gott med sånt här köpmat och så. Så tänkte vi kolla på, vad heter det? Södertäljepolisen. Exakt, för tanken var så att vi skulle äta med tjejerna vi umgicks med idag, men handen på hjärtat så glömde jag faktiskt av det. Alltså, jag vet inte om det var någon andra som drog ur min energi eller vad det var, för att vi pratade om det innan när vi skrev oss där i morse. Men alltså, det var helt borta ur min hjärna när vi satt i bilen och liksom, ja, när vi satt i bilen och skulle säga hejdå. Ja. Och så kom jag på det när vi kom upp hit. Och jag vet inte om det var så för alla, men för mig var det så. Och jag bara, men gud, vi skulle ju äta med dem, så att nu fick det ju helt enkelt bli så att vi får äta själva, vilket är jättetråkigt. Men vi hoppas på att vi kommer kunna äta någon annan dag med dem istället. Verkligen. Och sådär, men det var i alla fall en jättetrevlig dag och jag är verkligen så glad att vi umgicks den tiden vi gjorde idag. Ja, jag med. Ja, men nu ska vi faktiskt gå och, eller ja, du ska gå och handla lite, för att jag är så himla trött. Nej, men jag ska fixa lite med bloggen faktiskt, att jag får upp ett inlägg till imorgon, för klockan är ganska mycket redan och jag behöver ha ett inlägg till imorgon.
Så det är det som händer nu och vi kommer visa i maten för att vi är så himla taskiga. Nej, men det är bara så här nice tycker jag. Jag älskar själv att se när andra äter och sådär, så att jag tycker om att se vad de äter och sådär, så att ja. Nu har vi fått hem maten helt enkelt och jag tänkte faktiskt öppna upp den här och hälla på såsen som jag gjorde i förra klippet. Jag tycker att det är så himla satisfying så jag måste bara göra det. Alltså ser ni hur gott det här ser ut eller? Det här är det sjukaste ever. Alltså, oh my god. Något jag lagt märke till dock, det är att grönsakerna ligger på fel sida. De låg på andra sidan förra gången, det kändes bättre i hjärtat. Men, ja. Det är någon ny som har gjort den där. Ja, men det här ser så sjukt gott ut. Och jag valde också en kebabtallrik. Förra gången valde jag gyros, men jag var sugen på kebab faktiskt, för det är ganska gott också. Ja, och... Så vi ska väl hugga in på det här och kolla på Södertälje polisen. Exakt, och äta det här. Så det är så himla himla gott och jag är så pepp. Vi kommer tillbaka efter vi är klart. Nu har det blivit världens oväder. Det regnar och det är jättemörkt. Så att jag förstår inte, för att det var jättefint väder när vi var ute. Ja, alltså solen sken och det var liksom med hyfsat så helt okej väder alltså. Så, ja, det vände. Ja, jättemärkligt verkligen. Nu har vi det klart, det var så himla gott att äta glass. Och så jag har varit sugen på det hur länge som helst nu. Så att jag tänkte att då kör vi på det, så att det inte kommer bli så här jättemycket mys som vi brukar ha på helgerna. Så att då tog vi det idag istället. Yes. Det blir så att vi kommer få redigera väldigt mycket videos och sånt nu, eftersom att vi ska vara borta en hel vecka. Och så att vi behöver redigera då alltså typ 4-5 videos, så jag behöver skriva massa inlägg, så att vi tänkte att vi skulle göra det nu och klockan är snart 7, så att vi tänkte faktiskt avsluta den här videon eftersom att ja, vi måste helt enkelt hinna göra det. Men ni har ju fått vara med idag i alla fall på lite äventyr, ni har fått sett och lite sådär upplevt lite som vi har sett och sånt där. Vi har gått runt där på Säters mentalsjukhus, det var ju sjukt kul. Och alltså, gillar ni det här att vi kanske besöker olika ställen och sånt, så kommentera gärna. Och hur skulle ni i så fall vilja se det? Ja, för jag tycker att jag har väldigt mycket respekt för andevärlden. Jag tycker att det är väldigt spännande att se typ så här övergivna ställen och sånt där. Alltså det tycker jag om. Ja, men jag tycker om att besöka ställen just för deras historia och alltså allt det här. Jag är en sån människa som älskar att läsa på om olika ställen. Och ja, men alltså utforska de ställena och se hur det var liksom lite så. Så det kanske finns mer övergivna ställen vi skulle kunna besöka. Och är det någonting ni vill att vi ska besöka? Är det något ni vill att vi ska vi prata med på platsen? Visa upp alltså sådana här saker. Så kommentera jättegärna. Ja, men gör det. Men tills jag känns så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort när jag tog upp det i klippet. Prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi. Hej då!